Det här är positivt för inte bara Svappavaara och Norrbotten, utan det här berör ju hela Sverige. Det är så stort så vi kanske inte riktigt förstår det, även vi som jobbar här. Ja, Jan-Erik Larsson är nog inte ensam om att känna så här. Med tanke på att företaget Clifton har runt 80 anställda i Svappavaara. Vi som tillhör Clifton, vi har ju fått jobba vidare. Men vi känner ju alla att det är en viss begränsning. Vi har inte haft samma arbetsuppgifter som tidigare eftersom hela gruvbergsdelen har ju legat borta. Ja, gruvbrytningen stoppades i somras när LKAB inte längre hade något miljötillstånd att luta sig emot. Men igår gav Mark- och miljödomstolen gruvbolaget klartecken att starta brytningen igen. Inte långt från gruvan finns en liten restaurang där många av gruvarbetarna äter sin lunch. Eva Rovik jobbar i restaurangen och hon är glad att gruvan startar igen. Trevligt, roligt. Vi har pratat så här att om nu öppnar det här gruvberget så har vi ju mera folk och då får vi börja laga mer mat och sånt. Och Desiree Stålnacke har under hösten vikarierat som lärare i skolan. Men före det jobbade hon som maskinförare i gruvan. Och det vill hon göra igen. Ja, jag hoppas naturligtvis att jag får jobb där uppe. Ja, vi har ju bara väntat på beskedet att det ska öppnas. Så att det här är väldigt positivt.